10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Start 80, höger 2 plus, 40, vänster 4, 60, höger 4 minus halvlång, 40, vänster 2 plus, 30, varning litet krön i öppen höger 1 i vägskäl, hinder inne, alltså vänster 2 plus 30, litet krön, öppen höger 1 i vägskäl, hinder inne, 100. Vänster 2 plus till höger 2 plus. 300. Höger 2 plus 180. Alltså höger 2 plus 180. Höger 5 minus över krön. Ner 120. Varning vänster 2 feldoserad sten ytter. Varning vänster 2 feldoserad sten ytter. 200. Vänster 2, alltså vänster 2, 80, och höger 2 minus, 300, dubbelvarning, vänster 1, över krön i vägskäl, trångt, alltså dubbelvarning, vänster 1, över krön i vägskäl, trångt, 60, vänster 3 halv lång, vänster 3 minus halv lång förbi vägskäl, 80, vänster 5 plus 100, vänster 5 plus 120, H0 vänster i vägskäl, så H0 vänster i vägskäl, höger 2, 150, litet krön till höger 3 minus, 100, höger 5 minus 150. Osynlig vänster 2 plus. Alltså osynlig vänster 2 plus 50. Höger 4 minus 60. Höger 3 minus sten inne 40. Höger 3 plus 180. Och var farlig. Höger 4 minus halvlång nyper 2 plus runt hus. Höger 4 minus halvlång nyper 2 plus runt hus. 80, vänster 3, 50, vänster 3, halv lång, 150, vänster 4 plus halv lång, 50, höger 5 minus lång, 120, vänster 6, 60, bromsa varning, litet krön, 30, osynlig öppen vänster, rätt i vägskäl, 30, osynlig öppen vänster, rätt i vägskäl, 300, vänster 5 till vänster 4 minus, alltså vänster 5 till vänster 4 minus, 40, höger 2, vänster 4 minus 40, höger 2, 30, öppen höger 1, sten inner, 600, höger 2 plus 100. Alltså höger 2 plus 100. Vänster 4 60, vänster 1 minus i vägskäl. Vänster 4 60, vänster 1 minus i vägskäl. 300. Krön i vänster 5 plus 50, vänster 3 minus, vänster plus 50, vänster 3 minus, 50, höger 5 över långt krön, ner 120, varning vänster 2 minus till öppen höger 1, hus ytter, vänster 2 minus öppen höger 1, hus ytter, 40, höger 2 minus, 200, lyft 60, vänster 3 minus, 400,
Höger 5 över krön, 30. Vänster 4 minus, 20. Varning osynlig, höger 1 i vägskäl. Träd ytter. Vänster 4 minus, 180. Höger 4 till vänster 5 minus, 50. Dubbelvarning hinder, håll höger. 80. Höger 6 halv lång, 60. Vänster 4 minus, 60. Krön 50. Höger 4, 30. Mål 40. Vänster 4 halv lång, nyper 3 minus. Alltså vänster 4 halv lång, nyper 3 minus här efter. 5, 33. Ja. Suverän. Tack för detta. Ja, vi här var det ju fixat den här tävlingen. Här var det ju motorsträcka denna. Ja, det var det ju. Det var det. Det var mycket acceleration hela tiden. Ja, precis.